För fyra år sedan så hade vi Miles på besök här i programmet. Och det var väldigt många som blev engagerade. Miles är den enda i Sverige som har en mycket ovanlig sjukdom som gör att man åldras åtta gånger snabbare. Och det, är också, det som också var speciellt med Miles var att han var fotbollstokig. det är han, fortfarande, nu är han här tillsammans med pappa Jacob. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Ja, man kanske kan få säga vad du håller på för lag. Djurgården, så Du är djurgårdare. Ja. Firade du nu allsvenskan? Ja. ja. –För Du har varit och tittat på många matcher, va? Ja, väldigt många. Miles, om du själv skulle förklara eh, vad din sjukdom heter och, och vad det är för något, för du är väl insatt. Va, hur skulle du förklara det? Eh, att det är en sjukdom som gör att man åldras snabbare. Mm. Vad heter den då? Progeria. Mm. Och det är en väldigt ovanlig sjukdom? Ja. Och Det är också så, pappa Jakob, att eh, ni är med i ett forskningsprojekt. Mm. Det berättade ni om förra gången. Mm. Och vad är det för projekt? Ja, det finns ju inga botemedel till den här sjukdomen och den är ju så pass ovanlig. Eh, men det är ganska stort engagemang ändå i forskningsvärlden mm. kring att försöka hitta ja, men olika botemedel eller bromsmediciner och så. Och vi är med i ett projekt som pågår i USA, på Bos i Boston med att ta fram olika typer av bromsmedicin. För Man tror att om man hittar lösningen här om man ska säga det, så hittar man en lösning också på åldrandet. Är det så? Ja, det är väl bland annat därför det finns ganska mycket pengar och intresse. Ja. Det är ju mm. någon slags helig att Vad kan vi göra för att hindra åldrande? Och att, att de hänger ihop. Men sen så är det ju många saker i den här sjukdomen som är specifika just för det här. Men, mm. men det, där har vi ju tur på ett sätt, då, att, att det är så en stort engagemang. Mm. Miles, du har varit på de här labben flera gånger. Mm. Vad brukar de göra där? Typ ta tester ja. eller ja, göra olika undersökningar. Mm. Så här, ja. –Och Sen är det också så att de som har den här sjukdomen som du har, ni träffas, eh, brukar träffas. En gång om året brukar det vara, va? Ja. ja. Och vi, vi har tror att vi har bilder. Du får berätta lite hur det där är. Vad är, vad är det här för nåt? Äh, det där är några vänner som jag har. Som ja, också... Vad träffade ni den gången? Äh... Det där är från Portugal, förra året. Ja. Aha, passar du på att se fotboll också? Då, eller? Nej, tyvärr. tyvärr. <laughs> Men vad betyder det, Jakob, att ha den här typen av äh, träffar eftersom det är så ovanligt? Det betyder jättemycket. Ja. Det är ju inte fler än 100 barn, max, i världen som har den här sjukdomen. Och just de här träffarna är bara i Europa. så att mm. Det är ett 20-30-tal barn med sina familjer som träffas. och Det är jätteviktigt, dels för de här barnen att få träffa andra med samma sjukdom och man kan umgås och hitta en gemenskap i det, men mm. också för oss i familjerna, syskon och föräldrar, att träffa andra i samma situation. Mm. Det är en ganska speciell situation. M vad brukar ni prata om? Vi brukar sällan prata så mycket om progerie, utan Det handlar ju väldigt mycket om, om allting annat. Men det finns ju hela tiden med, där, ja. att man har en förståelse för den, ja, men den situation man är i med mm. barn som har den här sjukdomen. Mm. Så vi försöker ju träffas ja, men varje år det här samma, liksom om vi bara får ihop pengar. Nu har vi inte lyckats göra det just i år, men i princip varje år. Så lyckas mm. vi. Eh, har, har ni kontakt kanske ändå, på Facebook? och sådär? Ja, visst du kontakt med. Du, Berätta om ditt fotbollsintresse, för det minns jag så tydligt att du var enormt... Ja, du spelade jämnt förra gången vi sågs. Mm. Jag kör fortfarande fotboll. Hur ofta då? Två gånger i veckan. Två gånger i veckan? Eller jag tränar två gånger i veckan. Och sen brukar jag köra med kompisar ganska ofta. Och matcher? Ja, en gång per helg. Ja, just det. Vad är det för lag du är med då? Jag är med i Remus. Okej. Okay. Är ni bra? där. Vad spelar du för position? Eh, antingen anfallare ah. eller yttermitt. Mm. Hur, vad har det betytt, fotbollen, tror du? Jag tror att det betyder jättemycket. Mm. Dels, Miles är, och inte dem. Han är väldigt duktig på fotboll, väldigt teknisk mm. och så vidare. Så det har blivit ett sätt att, att få respekt också, att man visar att man är duktig och så. Om man ändå är lite annorlunda så är det ett ganska tacksamt sätt. Sen så är det jätteviktigt eh, när man har en sjukdom eh, som progeria att hålla sig fysiskt aktiv. Och Det tror jag har hjälpt Miles jättemycket. Miles mår väldigt bra överlag. Och Vi tror att det har väldigt mycket att göra med att han är, att han är så pass fysiskt aktiv. Mm. Att han håller igång helt mm. enkelt och rör mycket på sig. Du var och träffade en eh, spelare som du gillar mycket, Gdetti. Mm. Ja, ska vi kolla? Vi har bilder på det. Ja. Mm. Du får berätta, hur var det här? Det var kul. Det var kul Det Ja. Varför gillar du honom? För att han är ganska bra, tycker jag. Ja, han är väldigt bra. Mm. Mm. Och Det finns även andra, vet jag, som, som du gillar väldigt mycket. Det finns något lag som eh, är utomlands, va? Mm. Ja, vad är det för lag som du håller på? I Barcelona. Barcelona? Ja. ja. Och Då är det den här spelaren som jag tror du gillar allra mest. Messi, mm. Ja. Vi ska titta på vad han gör. Varför är han bra, tycker du? Han är... Jag vet han är bara väldigt allmänt duktig. Och tekniskt duktig, va? Ja, väldigt. Ja. –Och det, Man måste ha ett psyke också när man ska göra skjuta ja. på det här sättet. Ja. Mm. Är du lika intresserad, Jakob? Ja, jag är också väldigt fotbollsintresserad. Ja. Så att det är det är kul, det är ett intresse som vi har gemensamt. Så ni har hur? varit i Barcelona? Vi har varit i Barcelona och tittat på Messi. Han gjorde ja. hattrick den gången. kommer du ja. Det var häftigt. Mm. För Det här med idrotten är ju någonting som gör att man ofta inte behöver tänka på att man har en sjukdom. Det är så? Ja. Mm. Man blir en i laget. Mm. Frågar människor dig vad, vad du har? Eller? Nej, nästan aldrig. Nästan aldrig? Nej. Nej. Men du är väldigt öppen med att berätta? Ja. Mm. För vad, vad är det du inte tycker om? Är det när du inte får några frågor om vad folk tittar? Eller? Nej. Jag bryr mig särskilt Du gör inte det? Nej. Nej. Hur, hur hanterar ni det? Ja, men det är ju lite speciellt. Miles ser ju lite annorlunda ut, så det är ju många som kanske tittar. och så. Mm. Det har vi ju pratat om förut, att det kan ju vara jobbigt. Då är det ju bättre att komma fram och fråga. Men, ja. men vi har ju synts också ganska mycket i media och så, där, så det är ju ganska många som kanske har hört talas om Miles eller känner till honom. och mm. Det är ju ett viktigt syfte för oss att vara med i program som det här att liksom skapa en medvetenhet. och så. Mm. Så att nu är det ju vanligare att, än att folk kommer och frågar ja men, liksom, varför ser du annorlunda ut eller varför är du så kort. Och så. Så det är ju snarare att folk kommer och vill ta selfies och, med dig för att de mm. känner igen dig från tv. De vill eller snacka så. fotboll kanske. Mm, kanske ja. det. Du gillar hiphop också va? Ja. ja. Har du några favoriter där också? Kanske Einar Z.E. Ja, vad har du mer Kanske Grekassu. Ja. Du, äh, vet du vad? Vi har en hälsning till dig från honom. Ska vi höra vad han säger? Ja. sho, sho Miles, det är Greekazo här. Tack för att du på min musik. Jag hoppas att vi ses någon dag och tar hand om dig jättemycket. Miles är en tusen gubbe, inte en hundring. Kom ihåg. What's up, what's up? Det är Aden, han ska Min Miles. Hoppas du mår tvär, bror. Hoppas allt är bra, brorsan. Vi ber för dig. Hela mörkhyllan ber för dig. Bästa! Min det där är dina favoriter. Ja. Det är ganska hård uh, musik. Ja. Varför gillar du det? Jag vet faktiskt inte. Jag bara började lyssna på det en gång och började gilla det. Ja. Och vet du, Vi har faktiskt en sak till och det är att du kommer få biljetter till Einars show på Fryshuset. Det är roligt, ha? Ja, coolt, det och, är så coolt. Ska, och så ska du få gå backstage också och snacka med honom. Ja. Mm. Det är roligt. Ja, det är kul. Ja, det är kul. Tack ja, får pappa följa med, kanske? Kanske det. Kanske det, kanske. Ja. Det, det som man ofta undrar över när det gäller den här typen av att vara annorlunda, det är hur man som förälder beter sig. Man kan ju både bli beskyddande, men ni tvärtom, ni berättar istället. Mm. Väldigt öppet om hur det är. Ja, jag tycker det är viktigt. Dels av den anledningen som vi pratar om men också att eh, inte liksom gräva ner sig i ett hål kring det här heller. Utan det här är ju någonting som påverkar hela familjen mm. och, och så. Och samtidigt så vill vi inte att det ska förändra våra liv Nej. för mycket. Utan vi, vår filosofi har varit att eh, försöka leva så vanligt som möjligt. Eh, behandla Miles som en vanlig tonåring, eh, som han ju ändå är nu. Och Eh, att det inte ska vara för stor skillnad för honom och hans syskon eh, i hur man blir behandlad. och så Det är ju väldigt lätt att ändå tänka att ja, men vi ska bara skämma bort eh, det här barnet eller skydda. Mm. Nu gjorde vi ju det lite här. Ibland kan det vara okej, okay, <laughs> men i lagom doser. Men får du, äter du mediciner? Eller? Ja, det gör uh -huh. Vad är det för typ av mediciner? Jag vet faktiskt inte, men jag tar det morgon och kväll. Ja. Är en slags bromsmedicin Ja, det kan man säga. Det är dels blodtunnande medicin för att förhindra risken för kardiovaskulära eh, liksom problem som hjärtattacker och strokes och sånt. Mm. Och Sen så är det en, en speciellt framtagen medicin för progeria som, mm. som är en slags bromsande medicin mm. för det här proteinet progerin som sprids i kroppen och, och bryter ner. det. Eh. Och Sen hade du problem med en höft, va? Ja. Vad var det som hände? Jag körde fotboll och sen så ramlade jag. Och så gick höften ur led. Oj, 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 det gjorde ont. Ja, det gjorde riktigt ont. Ja, ah, Jag förstår det. Och det Är det som någonting som har med... För jag menar skador i fotboll får man ju jämt, men... Ja, men ledproblematik är ganska vanligt för barn med progeria. Eh, Och Det är inte ovanligt att höfter och axlar och så hoppar ur led när de blir lite, lite äldre. Mm. Och det är, Har det väl hänt en gång så ökar ju det risken ganska kraftigt för att det ska kunna hända igen också. Mm. Som tur var så återhämtade sig Miles väldigt snabbt och det är också väldigt mycket tack vare att han är så fysiskt aktiv som han liksom nu i princip är helt återställd och kan gå vanligt och sådana saker. Men det finns ju barn med progeria som haft den problematiken och aldrig riktigt återhämtat sig. Men du bara, hur långt håll gjorde du innan du började träna igen? T två, tre veckor. Sen var du igång igen? Ja. Och då gjorde det inte ont? Nej. Nej. För det handlar om att hela tiden hålla igång leder och, ja. och röra på sig. Det gjorde fruktansvärt ont eh, när höften hoppade i led men så fort den var tillbaka på plats då gjorde det inte så himla ont längre. Utan... Äh. Sen var du jätteduktig med sjukgymnastik och sådana saker. Det är tråkigt, mm. men det gör ju stor skillnad. Mm. Mm. Vad är det mer? Du har ju så himla många intressen. Är skolan ditt stora intresse också? Eller? Nej. Nej. Inte det? Varför då? Nej, jag tycker skolan är ganska tråkigt. Det Vilken klass går du i? Jag går i sjuan. Mm. Mm. Men du gillar en massa andra saker. Fotboll, gejma, va? Inte jättemycket längre. Gör du inte? Du har slutat med det? Jag kör lite Fifa ibland. Ja, Fifa fast... förstås. Ja, fast ja, ska... inte så mycket annat Nej. längre. Men det som är jättebra är väl att du är ute och springer och rör på dig. Du yes. känner själv att du mår bra av det? Ja. ja. Är du också en som tränar fotboll? Eller? Jag, jag spelade fotboll när jag var yngre och försöker ju hålla igång också. Ja. Men med alla barnen så är de väldigt fysiskt aktiva. Ja. Vi känner att Det är viktigt och bra för dem. Mm. Ja, vad har du för drömmar, då, Miles? Jag vet inte. Nu har du fått en. Du får gå och lyssna på en. Det vill du ju. Ja. Ja. Uppfylld. Mm. Kanske träffa någon kändis eller någonting. Så. Vad har du för mer för kändisar att träffa? Messi. Messi! Förstås. Alla vill träffa Messi som gillar fotboll. Ja. –Men Youtube-kändis vill du bli själv, jag har jag hört. Ja, kanske det. Kanske ja. någon dag. För det kan man ju bara börja med. Mm. Mm. Vi får förhandla lite. Jaha, där finns det ett litet motstånd hemma. <laughs> Inte sitta för mycket framför datorn. Ja, och kanske bli lite äldre innan man, Men man vet blir Youtube-kändis. Det är mycket ansvar och mycket som kan hända där ute. Mm. Och ni var bra att ha er här. Och vi, du får komma tillbaka. Ja. Du får berätta och ta lite bilder då när du träffar henne. Ja. ja Lovar du det? Ja. ja. Det är bra. Okay. Tack ska ni ha och hälsa familjen så mycket. Det ska vi göra. Tack. Ja, tack så mycket.